Alla bort! Du lyssnar nu till Wake Up Calls med Sven-Alex Stug. En podd som är skapad av och för uppvaknande människor. Att göra den här podden är för mig jätteskrämmande fruktansvärt, ren terror att börja med det här. Samtidigt som jag känner att det är expansivt och roligt och helt fantastiskt, verkligen någonting jag måste göra. Den här podden är för män och den är av män. Syftet är att hjälpa, eller ska vi säga så här, stötta män som vaknar upp mitt i livet. Det är sån otrolig feltolkning av symptom vi får, utbrändhet och utmattning och stress och ångest och allting sånt där. Vi tolkar det som sjukdom oftast och sjuk sjukvården tolkar som sjukdom och samhället säger, ja men det får vila sig blir bli bra igen. Det är bara skitsnack. För det det handlar om det att vi vaknar upp. Man kan kalla det för andligt uppvaknande, man kan kalla det för uppvaknande Livskris är ett annat ord för det här Men det som händer är att vi vaknar, någonting som har sovit i oss vaknar Och det här är det bästa som kan hända hela livet Men jag vet av egen erfarenhet att man känner sig otroligt ensam Man tänker att man är själv och som karl, man är inte sådär så att man ber om hjälp och oj nu ska vi se här. Ska jag ringa till någon kompis och säga hörr hör du du, jag mår dåligt Jag gråter när jag kommer hem från jobbet och jag är helt väck i huvudet. Det som man har en tendens att inte säga sådana saker för vi ska vara tuffa och hårda i alla lägen. Men det som är främst med det här är att det tuffaste och modigaste vi kan göra det är att gå igenom det här som vaknar i oss. Men det kräver mod och det kräver också en tribe. Det kräver andra män som säger hör du, perfekt, du är som du ska. Det är som du ska. Så i den här podden kommer jag dels att dela med mig... Ja, nu känns det jäkligt otäck när jag säger det men jag kommer att dela med mig av mina egna utmaningar. För jag har ju trott så här att ska jag kunna ge någon annan råd, ska jag kunna tillföra någonting överhuvudtaget till världen eller till andra män i det här fallet, då måste jag vara helt klar. Jag måste vara upplyst, jag måste vara ha inga som helst problem, jag ska inte ha några utmaningar i livet. Allt ska bara vara glass, glass på alla nivåer. Och jag har insett att det funkar inte så, för livet är aldrig klart. Så fort jag klarar av en utmaning, då får jag en större. Och det som händer, så fort man har, när man är, har en kropp, man kommer att sätta sig, ställa sig på utmaningar. Men utmaning, det är en maning att komma ut. Så en utmaning är bra, men det tar aldrig slut. Så när jag klarar av en utmaning, då får jag en ny. Och det här är, det är det som är tjusningen med livet. Det blir aldrig klart. Så det enda vi kan göra, det är att lära oss att hantera utmaningar. Bli bättre och bättre på att verkligen jaga dem, suga i oss dem och verkligen insupa livet i stora klunkar. Så jag kan ju säga nu, jag, min nuvarande utmaning är att jag stretar med en, en stark, stark känsla i mig av tillit. Att jag ska verkligen totalt lita på att allt som sker verkligen är till mitt bästa. Och bara göra det som får mig att skulle säga, lysa mer, det som känns expansivt och roligt. Och sen en annan del av mig som säger till mig, hör du, okej okay, det där funkar inte. Du måste jobba hårt. Du måste göra en massa saker som du inte vill för att kunna leva ett liv som är värt att leva. Så just nu är det här en otrolig spänning i mig och jag känner att den här tillitsdelen, det är egentligen så vi ska leva. För vi är uppfostrade med att göra en massa saker som vi inte vill göra. Jag har alltid trott att ska du tjäna pengar så måste du göra saker du inte vill. Det måste vara tråkigt och jobbigt och det måste vara någonting som, ja, som du inte vill. Gör du saker som är kul, som får ditt hjärta att sjunga och som gör att du verkligen känner att du expanderar och lever. Det kan du inte få betalt för, för det är för kul. Och det här är ju helt sjukt. Så det är den utmaning jag står inför. Så jag säger, om du lyssnar på det här och är man, det här är för män, och vill dela med dig, så kontakta mig på något sätt. För min, min tanke är att jag ska resa runt, min tanke, jag ska resa runt och intervjua andra män som går igenom liknande saker som kanske har gått igenom. Och det som är syftet med det, det, är att visa att vi är inte ensamma. Du är inte ensam. Det är massa män som går igenom det här och det har bara börjat. Det kommer att vara en stor våg av, av män som vaknar upp till sitt syfte. Det som händer, du kan se, ta det som en, en metafor, att ett frö inom dig som har legat i dvala i många, många år. Och helt plötsligt så blir det någon slags vår så att det här fröet börja gro. Och inne i det här fröet där finns ditt verkliga syfte. Och det som händer då när det här ditt verkliga syfte pyser ut. Det är då du kan vakna mitt i livet och känna total meningslöshet. Jobb, bil, ja till och med familj, allting kan kännas helt meningslöst. För det är inte du. Och det här är inget fel. Utan det här är bara ett tecken på att du vaknat till ditt verkliga syfte. Det är som att vi är såna här sleeper agents. Vi har infiltrerat Eh, något ställe och så en dag så aktiveras vi för att vi ska verkligen vakna till vårt syfte. Och det gäller att ta hand om det här för när vi försöker, om vi trycker ner det här och säger, om jag, ja men vad jag behöver bara vila eller jag tar lite tabletter eller någonting. Det är totalt skitdåligt om man säger så. Så vi får se. Så just nu kämpar jag verkligen med det här och slappna av, våga lita på att allting som sker är till mitt bästa. Och den här idén som säger åt mig, okej, okay, nu är det levt klart, skärp dig, jobba hårt gör allt det där du inte vill. Så det är min utmaning och jag vaknar varje morgon nu faktiskt med en oro i kroppen som säger okej okay, vänta nu, hur ska det gå allting? Men när jag ställde mig en fråga igår, en fråga jag brukar ställa till mina klienter också. Hur länge vill jag hålla på med det här då? Hur länge vill jag oroa mig? Hur stor del av mitt liv vill jag lägga på att oroa mig för en framtid som antagligen aldrig kommer? Och kommer den så tar jag hand om det då. Sådär, eh, första avsnittet i min podcast och det kommer att bli någon gång i veckan eller när andan faller på och jag ska se vem jag ska intervjua först. Jag har en, en vän som ligger i pipeline kan man säga. Och är du en man som upplever en massa konstiga symptom. då kan jag bara säga att du är inte ensam och det är allt det är som du ska. För du är inne i en fantastisk process som kommer att ta dig till dig själv. Kommer att låta dig vecklas ut till det du egentligen är. Jag önskar dig verkligen allt gott och påminner dig om att du är Awesome! Verkligen! Så nu skapar vi en tribe här med uppvaknande män så vi kan kliva ut i världen och vara det vi verkligen är. Sådär! Allt gott!